Tjenare, Sixten Tusenfoting här ute på, som en fotsoldat. Ute i grispuktens gränder. Jag tänkte ta min fiskgratäng åt ett stycke knogjärn idag. Gamle fiskgratäng, sir! Jag har mina trubbadurer med mig här ikväll. Så jag tänkte bara undra, gillar ni räkesäs? Eller gillar ni gökås? Eller gekås? 0718 818 100 Hasse Klöver.